den och du är här. Hjärtat säger att jag är kär. Ja, någonting är på gång, för kvällen den är lugn. Och från scenen hörs han ryckande rocken på grund. I vilken ordning gör ni den här dansskalan, kan man säga? Svara på det du sa. Ja, för mig är det absolut den första. Så det känns ju väldigt nytt. I Barabbas kanske? Ja. Jajamän. Annars för att svara på din fråga så vet inte jag riktigt heller. Så jag håller mig också till den första, fast det är fler. Enklast då, det är fler. Jag ser tillbaka 14 dagar. Jag fick ett löne, jag har det kvar. Slutet på 2019. Mm. Det kom ett nytt decennium. Hur tror ni att dansmusiken förändras? Förändras vet jag inte, men vi kör väl på. De låtar som vi tycker är bra och det vi tror på, det får folk, dansfolk att gilla. Och, jag borde ha sagt till dig, för vem mitt hjärta slår. Men när jag ser på dig, så tror jag vart du går. Så tror jag du förstår, för ikväll så ska det hända. Det är ikväll som allting sker. Jag gör precis i mina ögon där du ler. Det känns som tiden där har stannat. Jag önskar att det aldrig ska ta slut. Jag önskar att det aldrig ska ta slut. Är du inbjuden på något vis eller? Ja, de ville att jag skulle komma och se lite trevlig ut idag. Hur känns det nu för dig då? Det känns jättebra, faktiskt. Riktigt bra. Har du slutat med musiken i sig? Nej, det går inte. Det är omöjligt. Det blir som två saxar. Det blir som två saxar ikväll mot Tobbe. Ja, vad säger du Tobbe? Det skulle vara trevligt. Det blir trevligt. Va? Ja, absolut. Jag tycker vi gör det. Ja. I en annan intervju jag gjorde med dig Kläppen tidigare så frågade vi angående Barabbas. Ja, du visste inte hur det skulle vara. Vi var nästan skyldiga på spelningar. Hur menar du då? Ja, jag måste tala med revisorn om det där igen. Du? Kolla det. Nej, men det var som jag sa, va? Genom att jag har börjat med Jive och jag har börjat med, alltså det är han som har Jive. Och han har ju börjat nu med Barabbas, så vi liksom kugghjula ihop det här då.
ibland lyckas vi. Idag lyckas vi ju. Du är ju här. Ja. Och nej, men då det är klart, ibland kör vi ihop så. Men som jag har sagt innan så har vi ju dragit ner väldigt mycket med Barabbas spelningar. Och det var då jag sa, du är nästan skyldig. Ja, antar jag. Det är inte mycket, men ja. Utvisningar till Lasse Jonsson och Tobbe Eriksson. Slå mig för bröstet och säger, tänk vilka stormskott det finns. De väntar tills allt du förlorat går med sin ångest och vind. För många omkring oss får lida och grundar sig själv i stor del. Vad hoppas ni av den här kväll? Mycket folk. Såklart. Nej, men det blir som det alltid brukar bli. Jättetrevligt. Bra fart. En sån publik. Det brukar alltid vara. Det är liksom en gnistan som gäller i sådana här sammanhang. Det är ju närmast för oss. Det är ju hemmaplan för både Barabbas och oss. Ja. Det blir lättast att arrangera här då. Kan man säga att motionsdansen har tagit över de här lördagsdanserna nu mitt i veckan danser och så? Det har ju blivit. Det märks ju framförallt på det ställen som vi har spelat på i många år. Där börjar också riktiga band, om jag säger så, komma in på våran marknad. Det bevisar ju att det går bara åt ett håll. För de måste ju också få tag i jobb så att de kan överleva som en 4-5. Och då blir det så att de kommer in på våran så kallade marknad. Mm. Och vi märker ju också på våran att det blir färre och färre ställen. Det fylls på för lite folk, helt enkelt. Tiden på 2020, nu går vi ett nytt decennium, 10 år. Hur fylls det på bakifrån för de yngre dansbanden? Det får vi hoppas att det gör. Det får man hoppas. Hur ser du på det? Vi kan bara hoppas. Nej, man kan inte mer än hoppas. Jag önskar ju att de ville prova på det här gemenskapen som dans i. Tänder eld jag saknar. Stay. Hold me, man, you're free.
henne, vill ha dig nära mig. Kom och dansa, gammal som ung. Vi har dansförenar på något vis. Det är ju även en stor social bit för många. Absolut. Ja, oj, oj, oj. Att komma ut och träffa folk. Absolut. Visa mig din himmel. Kom, gör det igen. Kyss mig som du gjorde. Det var så länge sedan. Tänd en eld jag saknar. Men det är mörkt och kallt. Allt som var, om du bara frågar, så vet du nog mitt svar. Prova på, ha ja, inga fördomar, prova på. Det är kul. Kom ut. Ja. Man måste åtminstone testa när man säger något negativt. Ja, absolut. Det är trevligt. Finns det fram? Vad tror du om den här kvällen då? Jo, den här kvällen ser vi fram emot. Absolut. Ja, som sagt, det här är vår tradition med, tillsammans med Ola och jag då, och Barabbas. Och när ljuset har slocknat i natt och vi vunnit vår innersta skatt, finns det då några ord för oss två som kan säga något mer? När stormen betarrat och kärleken finns här igen, för vinden har vänt och molnen letat upp i skyn tillsammans igen. Har det blivit så att motionsdanserna tagit över helgestanserna? Nej, snarare kompletterat tror jag. Det tror jag. Det är åt bägge håll någonstans, så finns ett utrymme för bägge två. Och det är väldigt positivt. För att det ena skapar ju ett intresse för det andra. Och det är det vi vill verka för, att det ska göra det också. Det, nej, men det tycker jag, jag ser bara positivt på det här. Vi ska aldrig glömma kärleken. Lärt oss känna och förstå att vi tillsammans kan vinna allt det som livet ger. Att vi tillsammans kan vinna allt det som livet ger. Man vill ju även ha den yngre publiken att komma ut. Vad ska man kunna hitta på? Nu går vi in ett nytt decennium för att få ut de yngre. Tordas hålla om varann. Borde börja redan i skolan då, i så fall. Det gjordes väl ett försök för många år sedan i skolan, men
det är liksom dött ut på något sätt. Regnet faller mer och mer, tiden går, läker såren dag för dag. Jag har sett er ibland, kanske håller hand i hand, men jag vet, det borde vara jag. Vad gjorde jag för fel? Är han den som du alltid velat ha? Det är svårt att förstå hur det kunde sluta så. För jag vet, det borde vara jag. Alla dagar, allt vi gjorde lever kvar hos mig. Men jag vet ju att jag borde bara glömma dig. Varje natt drömmer jag att du ångrar dig en dag. För jag vet, det borde vara jag. Hos mig. Ensam går jag här i natten och längtar efter dig. Varje natt drömmer jag att du ångrar dig en dag. För jag vet, det borde vara jag. För jag vet, det borde vara jag. För jag vet, det borde vara jag.